När det inte räcker som utmaning med ett maraton, ja då ger man sig på triathlon för att det ska bli ännu mer komplicerat och utmanande. Och en som vet vad som gäller, det är Lisa Nordén. Välkommen! Tack så mycket. God morgon. Lisa, du blev ju odödlig under London OS 2012 när du med 9000-delar inte vann guldet utan OS-silver. Närmare så kan man nog inte komma faktiskt. 9000-delar. Det, när du insåg hur nära du var, för det visste du inte förrän du såg dig i repris, eller? Nej, alltså, vi har ingen tillgång till målbilder eller filmupptagning när vi är där. Utan man sitter på den här mattan och det är publik och det är OS. Och jag var bara överväldigad. Jag tog en medalj. Man har familjen på läktaren och det var ju så här ett drömmål i livet. Liksom. Mm. Sen var det kanske efteråt då, två veckor senare. Så bara, hur nära var det egentligen? Väldigt nära. Men kände du då att, åh nej, passar man när det var? Eller? Ja, lite grann sådär. Egentligen mest kanske på grund av triathlon-reglementet. Ah. För hade de haft ett annat reglement, då hade jag haft antagligen en delad OS-medalj, ett delat guld. Ah. Om man sitter på skidåkning eller friidrottssimning, då delar man inte på tusendelar. Då är det en delad medalj. Liksom. Då ska man inte separera den i två olika medaljer. Ah. Men vi har ju inte haft det problemet innan att det är målspurter när man har 2 timmars race. Liksom. Ja, herre, det ska skilja så himla lite. Du Lisa, multisport har ju blivit allt mer populärt i Sverige. Många ger sig på en svensk klassiker eller bara vill inte stanna vid en utmaning utan vill ha fler. Varför tror du att man ser den trenden? Men det är ju, alltså, man tittar på hur de flesta, varför man tävlar, så är det för att det är en bra motionsform. Och att man vill ha någonting att se fram emot och bygga träningen på. Och kan man då få lov att träna på flera sporter? Det är klart att det är mycket roligare än att bara hålla på med en sport. Men är vi uttråkade, tror du? Att vi behöver liksom någonting mer utmanande i våra liv? Nej, men i livet vi blir väl mer och mer stillasittande. Ja. Med våra jobb och liv och bilar och liksom så som vi lever. Och vi behöver hålla på med någon form av idrott. Vi behöver röra på oss och så kallar vi det för idrott. Och kan man då liksom, ja, men simma, cykla, springa, det är en perfekt kombination. Ja. Eller om det är swimrun när man simmar och springer eller man håller på med klassiken eller någonting. Som gör att man så här får någonting man bygger upp träningen på. Men märker du att folk kommer till dig och är nyfikna på det här, eller? Ja, men absolut. Hela tiden, och mer i Sverige, att det växer och blir större och att det blir mer tillgängligt för alla. Det är inte något, när jag började, då var det en extrem sport. Det var ungefär som att köra någon multisportevent på flera dagar eller triathlon. För mig var det ganska så här likställt. Och sen så tänkte man ju direkt på Ironman Hawaii. Det var ju det som var triathlon. Mm. Idag finns det så många mer varianter och det är så mycket mer tillgängligt för vem som helst. Mm. Alla kan simma, springa och cykla den distansen som man kan köra då. Mm. Och Sverige har ju allt fler också duktiga inom just triathlon. Ja, där du verkligen går i bräschen. Men du Lisa, jag tänker så här, cykla och springa, det vet de flesta hur man gör. Där är det ju bara att slipa på det. Men simningen måste ju vara ganska svår. Att kråla till exempel i öppet vatten, det är inte helt lätt. Ja, jag tror som svensk är man ganska handikappad för att vi lär oss simma bröstsim i skolan. Så lite till skolväsendet att man hade kunnat lära folk att simma fler simsätt redan i skolåldern. Och att man lär barn simma frisim. Det är det lättaste simsättet man kan lära sig. Mm. Och det mest praktiska. Frisim är grunden i triathlon. Och gå från att kunna simma frisim i bassäng till öppet vatten, det är inget stort steg. Men att gå från att simma bröstsim i skolan till att som vuxen vilja köra en klassik eller köra triathlon och simma frisim, då har man lite jobb. Och stort steg kanske. Ja, det är ganska stort steg. Nu är jag väldigt nyfiken eftersom jag gillar materialsporter här nu. Vad är det du har här framför dig? Ja, först och främst är det den där. Det är nummer ett liksom i all triathlon. En förutsättning kan man säga för en av grenarna. Ja, cykel. Ja. Måste det vara en proffscykel? Nej, det måste det absolut inte vara. Min första triathlon jag körde, då stod vi och väntade på prisutdelningen på 2 damer. Så körde på en tantcykel med cykelkorg. Nej, och då hade flaggvakterna vid vändpunkten gått hem när de kom. Så de cyklade hela vägen in till Kristianstad. Ja, det är helt underbart. Så man kan cykla på vilken cykel som helst. Så cykel behöver man i alla fall. Här? Ja, tävlingsdräkt. Mm. Svar ja, vi simmar i baddräkt, vi springer i baddräkt. Mm. Man har en dräkt på sig. Liksom. Ja, man har en dräkt på sig hela vägen igenom. Mm. Som motionär så brukar man vilja ha att den är tvådelad. Så man har som liksom ett par cykelbyxor och så har man ett linne eller en liten så här tight t-shirt. Men kommer simningen sist? Så man börjar alltid med simningen. Men då är man ju blöt. Eller? Ja, men det torkar man ju i fartvinden. Okej, okay. Ja, kanske kan vara skönt till och med. Ja, precis. Så att det är alltid simning först. Sen på cykeln. Varför då? Varför börjar man med simning? Standardiserat koncept.
Och jag tror att det är lite säkerhetstänk också. Tänk om man skulle slänga i folk efter ett maraton och simma. Nej, det är sant. Många ligger inte med liksom kramp i... Annars vore det rätt skönt kanske när man är varm och tar och badar lite. Jag vet inte om det är någon som har provat att hoppa i vattnet efter man har sprungit eller cyklat hårt. Eftersom man inte kan andas hur man vill. Det är väldigt, väldigt jobbigt. Ja, nej, det är helt sant. Okej, så först simning och sen cykling. Sen hoppar man på cykeln. Mm. Hjälm måste man ju alltid ha, såklart. Och de här, de ska egentligen då, de sitter på pedalerna igen. Så att de är fastsatta och sen så har jag liksom hissat upp dem med ett gummiband som man fäster bak i ramen på cykeln. Och då kan man hoppa i de här skorna direkt när man hoppar på. Mm. Och så spänner man fast dem under tiden man cyklar. Hur många sekunder tar det för dig? Ja, det tar inte många sekunder och det gör man i farten. Oj. Så att man hoppar på cykeln så fort som möjligt, börjar man trampa för igång fart och sen så spänner man till de här då. Och hjälmen då, hänger den på cykeln? Eller någon den hänger på cykeln. Regel nummer ett i triathlon. Du får inte röra cykeln förrän du tagit på dig hjälmen. Okay. Så det första man gör, och då lägger man den oftast, ska vi visa pedagogiskt här. Kan visa här. Den mycket hänger på cykeln här. Mm. Har man ett par solglasögon, då börjar man ta på sig solglasögonen. Hjälm, oftast så kör man ner huvudet direkt så att man har en rörelse på med hjälmen och sen får man ta cykeln. Så man sparar den där tusendels sekunder som det ju tydligen kan skilja på. Vi tränar ju på det här, att ta på sig hjälm väldigt fort. Och så sist då? Löpskorna. Ja. Och antingen så har man gummiband som man hade i skolan, sån här små liksom, så att det gick fort att ta på sig skorna när man var liten. Eller nu så har det kommit med så här boa-snörning så att man snabbt kan spänna åt dem. För ska man stå där och knyta skor och hålla på, det tar lite lång tid. Vad är viktigast att tänka på i löpningen då? Löpningen, det är så kul när man ser folk ute och springa nu när det är fint väder och sådär. Det är många som skulle behöva en liten tekniklektion när det gäller löpning. För att kunna springa, det handlar om att springa lättare för att springa fortare. Så man ska inte koncentrera sig på att ta i så mycket som möjligt. Man ska alltid fokusera på att göra det så enkelt som möjligt för sig. För då kommer resten att komma i alla fall. För de som tycker det här verkar jättespännande, men ganska mycket att greppa. Hur börjar man? Var börjar man i det här? Om man är sugen på triathlon? Alltså, egentligen, jag lovar nästan alla hemma i Sverige har en cykel i garaget. Den finns där. Man har ett par gamla löpdojer. Ja. Sån där fancy dräkt behöver man inte ha. Det räcker att hitta ett par cykelbyxor och ett löplinne. Men hur ska man tänka på upplägget då? Liksom, man börjar med hur långa distanser? Hur tänker man där? Om man ska köra den kortaste distansen vi har, det är en motionstriathlon. Det är 400 meter simning, 2 mil cykel och 5 km löpning. Okay. Och det lovar, det kan alla där ute kan ta sig igenom den distansen. Är det så verkligen? Men man behöver såklart träna lite. Men då kan man ju variera att vissa veckor, har man tid att cykla på helgen så cyklar man. Sticker man med sin kompis eller sina barn till simhallen, då lägger man lite simning där. Ja, just det. Så bygger man in det i livet när man kan träna. Mycket smart. Stort tack för inspirationen, Lisa. Och varmt lycka till nu framöver. Tack, får vi se om du ställer upp i OS 2020. Ja, det får vi se. Håller tummen. Ja, det gör vi verkligen. Tack så mycket. Tack.